Och jag vill understryka detta att det är alltså öppet för alla att komma in med synpunkter och förslag. Det som jag tycker är väldigt viktigt när ni tittar på det här materialet, och jag tror jag sa det också inledningsvis, att det är klart att när vi ser det här så talar vi alltså om en tidsperiod fram till 2025. Det är alltså inte så att det här programmet går att omsätta från en dag till en annan. Det fungerar inte på det sättet. Och det som jag i allra högsta grad vill skicka med är att fundera över, för det är kanske inte så att det kommer upp som första fråga på sådana här möten, det är alltså hur får vi fram de pengar som behövs för att göra en sån här utbyggnad. Ni såg på en av bilderna här att det är ju alltså egentligen en utökad kostnad från dagens läge med 600 miljoner kronor, varav då med nuvarande fördelning med 50-50 mellan resenärer och skattebetalare så är det alltså 300 miljoner kronor som ska hämtas ur skattebasen. Och där är det så att landstinget och kommunerna tillsammans, vi hämtar våra pengar ifrån samma skattebetalare. Det är samma skattebetalare som är med och finansierar våra verksamheter. Och det är någonting jag gärna vill skicka med, att fundera över hur vi skapar det finansiella utrymmet. För det är egentligen svaret på din fråga, när får vi trafiken till Värnamo? Ja, det är alltså när vi har ekonomiska möjligheter att starta upp en sån trafik. För den kommer alltså att kräva först och främst en subvention med 50% utav skattemedel, och innan vi får upp en tillräckligt omfattande trafik med tillräckligt många resenärer så har vi ytterligare en bit som vi måste plocka fram ur skattebasen för att finansiera den.